Jag vet, det kommer mer. Mycket, mycket mer. Mycket, mycket mer. Nej, jag måste fylla kvoten 5%. Och då är jag tvungen att själv så att säga bidra med en slags hiphop-yttring. Och jag var med om en sak i mina tidiga tonår som ingen tidig tonåring ska behöva uppleva. Det har format mig till den jag är idag. Det har gett mig det här patoset. Det har gjort liksom att jag har rätt att stå här och sprida mitt evangelium. Att liksom försöka stå upp mot orättvisorna i vårt samhälle. Och jag har ju då valt att liksom genom min musik sprida det här budskapet. Alltså, liksom, no more, now it's enough. Yo, you know what I mean, motherfuckers. I'm just gonna talk to my homies back here. Backyard babies, hello. Hello. High fly on the flip side. Yeah. How are you doing? Listen, you're an ugly mother. Yeah, you too. You're an ugly duckling. Yeah, I heard your mother talk about you. She doesn't like you. No. She said, you got the message, boy. Stop it. All right. Whoa. Hippity hop, pojkar. Whoa. Yeah. Fucking house tonight. Yeah. Everybody say yeah. Yeah. Whoa, whoa, whoa. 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 Det grejar inte. Det finns en oerhörd frustration över våran förortssituation. Jag har inte haft det så jävla lätt. Ibland fick jag inte äta med mätt. Det är en äta eller ätas miljö om man kommer ifrån Danderyd och Lidingö. Dahoud är det på hiphop-slang då, ja. Farsan kommer hem en fredag och sa: mitt företag, det går inte så bra. Vi får sälja en av bilarna vi har, och vår polska städhjälp kan inte vara kvar. Det är klart som fan, jag kände mig dum när jag gick där och städade mitt eget rum. The room är det på hiphop-slang då. Men det värsta som kan hända, kan ni tänka er, en kväll till middag när jag kommer ner och förväntar helstekt oxfilé. Vad dukas fram på bordet? Vad är det jag får se? Corvio, Corvio, Corvio. Ja, jag fick korv i ugn, korv i ugn, korv i ugn. Korv i ugn, korv i ugn, korv i ugn. På en fredag fick jag korv i ugn. Det kändes som en pjäs av Kristina Lugn. Da Lugn är det på hiphop-slang. Hello all you good people in the place. Extra Lugn ringer upp i mixen med Henrik Dorsin. Gonna tell you a little story. Hear me now. Henrik in i köka på fredag kvällen tycka. Gå med en bit oxfilén. Gå dyka upp ner på tallryggen. Den gammal tar med målda grisen. Jag säger, går vi unga, går vi unga. Kom, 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 går vi och kom då. Går vi unga, går vi unga. Kom, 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 går vi unga. Sena på ketchup, osten på dididena. Salta och peppar hos in i ugnen. Och skruva upp 200 grader. Vänta en stund, nu är går vi unga. När jag säger, går vi unga, går vi unga. Kom, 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 går vi upp nu. Går vi upp nu, går vi upp nu. Kom, kom, går vi, går vi upp. Men när jag sitter här på operakällaren, jag har en fråga jag måste ställa den. Skulle jag varit den jag är idag, så stark och luttrad om jag haft det bra. Och min uppväxt inte varit så tung utan städhjälp och med korv i ugn. Blessed team, man. Yrkesverksamma musiker.